Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så hade jag tänkt att göra en haul tillsammans med NAKD. Så det här är då i samarbete med NAKD. Så yes, jag hade fått hem 6 stycken plagg från NAKD då som jag tänkte visa upp för er idag. Och med koden Karlsson20 så kommer ni få 20% rabatt på allt. Alltså på allt. Och då också rea. Så tänk ifall någonting redan är på 20%. Och sen som med koden min. Så får man ännu 20%. Så blir det liksom 40%. Alltså det är ju sjukt bra. Och koden kommer att vara aktiv i 48 timmar. Så den kommer att vara giltig ända till den 18. Den 18 så är det ännu giltigt, men sen 19 är det inte. Så yes, men då tycker jag att vi sätter igång och öppnar. Alltså den här gången var det typ verkligen sjukt tungt. Okej, så jag tänker att vi börjar med de här. Alltså de här är jag så extremt taggad på. Alltså det är helt sjukt. Alltså jag hade tänkt beställa dem själv på Black Friday. Men jag gjorde inte. Så det var ju tur så nu. Det är då helt enkelt ett par kostymbyxor. Som är så här längre. Alltså jag har ju ett par kostymbyxor innan från NAKD. Och alltså det är helt sjukt mycket jag använder det. Alltså de är så sköna och alltså jag vill typ ha på mig de hela tiden. Men de är typ lite för korta, långa för mig. Alltså de ska ju vara lite kortare. Men för mig så blir det som för långt då. Så det är som i en sån här, alltså längd som är mitt emellan. Så det tycker jag typ inte om. Så jag har som tagit upp det lite för att det ska bli lite längre. Men så därför så tänker jag att då passar det perfekt med det här. För de här är längre. Och ja, alla plaggen kommer att vara länkade i beskrivningen. Så ifall ni vill ha någonting så är det bara att kika där. Men så jag tycker att vi helt enkelt testar de här på. De har en så här slits här bak också. Glömde jag säga. Men yes, alltså jag är så taggad på det här. Alltså jag hoppas verkligen att de sitter bra nu. Amanda Edmundsson så jag har på säger det. Och det, alltså de satt ju som en smäck på henne. Jag tror inte de kommer sitta lika bra på mig. Men jag hoppas någonting ditåt. Nej, men alltså hallå. Alltså, nej men alltså wow. Jag är verkligen så nöjd. Okej, sorry för bakgrunden där. Men alltså de här satt ju perfekt. Alltså de här satt 10 av 10 på mig. Jag menar alltså de som sitter perfekt i midjan. De skulle inte kunna passa bättre. Alltså wow. Och så går de som rakt då. De är väl nog lite för långa då. Jag måste se med skor på. Men i så fall är det bara att klippa av dem lite. Men alltså wow. Jag är så nöjd. Och här bak ser ni då slitsen. Oj, där kommer min hel fram. Men jag måste liksom, ja, ni ser sådär. Så att det blir skitsnyggt sen vid skon. Och sen så har de sån här streck ser ni. Som sådär, som gör att det blir ännu snyggare. Men alltså de satt verkligen perfekt här. De sitter sådär som jag vill. Som jag verkligen önskar. Och det är som perfekt längd här också. De som inte för höga. Men alltså wow. Ja, starten skulle inte ha kunnat vara bättre. Så nu tycker jag helt enkelt att vi tar, oj gud vad snett. Alltså ursäkta ifall det är snett. Alltså jag har min kamera på en lampa. Kanske borde fixa något bättre, ja. Men tyvärr blev det så nu. Jag tänker att vi inte tar ett par byxor nu. Utan vi kör på en tröja. Ser man? Ja, vit. Alltså den här tror jag kommer passa så bra med de här byxorna också. Okej, okay. Så det här var i en kollektion med Lissy. Den ser då helt enkelt ut så här, stickad tröja. Som har så här med ballongärmar. Och en så här liten polo. Och så är den kortare i modellen. Och det älskar jag verkligen. Nej, men alltså de här kommer sitta så bra tillsammans. Och det är verkligen jättemjukt material. Den är lite see-through då. Så att jag vet inte om jag kan ha bara utan nå. Eller det kommer liksom synas genom BH. Det suger ju. Men jag ska se hur det funkar. Ja, nja. Vi testar och ser. Okej, okay, så här ser den då ut. Alltså den passar ju hur bra som helst med de här byxorna. Alltså den gör ju så att man verkligen får former och sådär. Men alltså jag tycker det var ganska cool längd. Nu har jag ju som inget under. Som ni kanske ser. Men så att det är som,
en liten bit under boobsen. Så det var typ lite coolt. Men jag, alltså den blev inte som så genomskinlig som jag trodde. Men jag tror att en BH så kommer synas ganska bra igenom. Men det är ju fortfarande lite risky utan. För att det kan ju som lätt fara upp här. Som där. Och den här är som tjockare då. Den är som två lager så den blir ju automatiskt mörkare. Så jag vet inte, alltså då ser det ut som att jag har en sån här... Ser ut som att jag har som gips runt halsen. Men man kanske inte ser det. Jag tror ingen tänker på det förutom jag. Alltså det här var ju verkligen skitsnyggt. Nej men gud. Och den var som perfekt storlek för mig. Den är som inte för stor eller för liten. Alltså den var verkligen perfekt. Alltså det är en av två vad som gjorde för mig. Yes, så att den här var jag också hur nöjd som helst med, kan man ju säga. Vi kör vidare. Okej, så idag, eller den här gången har jag ytterligare beställt hem ett par skor. Så att, yes. Alltså de här lådorna är hur bra, jag kan ju använda dem som så här till julklapp. Alltså, hur bra som helst. Men gud, så coolt. Jag hade ett par sådana här tidigare, men som jag köpt själv då. Men sen så var jag typ osäker på om jag skulle använda det, så jag lämnade tillbaka det. Men sen nu när jag såg att jag kunde välja ett par sådana här, så tänkte jag att varför inte? Alltså det här är ju verkligen snyggt. Jag minns inte vilken storlek jag tog på de här. De känns som att de ser stora ut, men det kan vara hända att mitt öga. De där förra såg också stora ut, men de passar perfekt, så att då borde ju det hända ändå. Det kändes som att de var stora, men nu när jag går i det... Nej men alltså, wow hörni. Se vad lång jag blir. Hallå, who's this? Men alltså, de här byxorna gör ju... Så det ser ut som att jag har riktigt långa ben. Alltså, jag är sjuk att jag var med om. De sitter jättebra. Så här ser de ut. Alltså, jag gillar att den där halsen, alltså det här... är ändå lite längre. För att då ser det som inte så... Alltså då om man har typ en kjol eller någonting. Så kommer det inte se som så liset ut. Utan då ser det lite större. Alltså då... Det går som inte av där ner precis. Utan, ja men alltså det här var ju verkligen skitsnyggt. Och jag gillar också när det är sån här lack typ. Okej, okay, nu är det ju som svarta skor och byxor. Men där ser ni slitten. Ja, men alltså, jag känner mig så lång nu just. Alltså, jag är 160 typ också, eller 159 och sånt där. Så att, alltså, jag har aldrig känt mig lång typ tidigare, men nu. Ah! Så nöjd! Jag har sagt det nu varje gång, men alltså, det här börjar så bra. Okej, okay, så nu tar vi och kör på ett till par byxor. Okej. Okay. Alltså jag är så taggad. Jag hoppas att de händerna passar som så här, eller sitter bra här. Så här som de här gjorde. För att det ska jag verkligen vilja, för jag har redan ett par som är skitlösa. Som jag köpt från Shein. Men det där borde nog bli bra, så att nu testar vi dem på. Okej, okay, så yes. Alltså det här satt ju riktigt bra. Alltså det var som riktigt svårt att få på det ändå. Så att jag trodde att de skulle vara jättetajta. Men det är ju klart, det är ju som jeans. Så att det töjer ju inte på sig. Så att det är ju som ganska lösa ändå. Men det här blir riktigt bra. Alltså det är som... Jag tror det blir perfekt längd med skor. Men jag är inte säker. Nej, det kan hända att de nog är lite långa. Men det är bara att klippa det. Men alltså, de händerna passar ju också skitbra till den här tröjan. Alltså, det här ser du som en riktig så här basic, casual skoloutfit. Och sen ett par vita sneakers. Liksom, hur nice. Alltså, jag hade tänkt säga sista plaggen nu. Men nu kommer jag på att det är faktiskt två till. Så jag tänkte... Först köra på en till stickad tröja. Alltså, stickade tröjor är typ allt man vill ha på vintern. Alltså, som, jag vill inte ha något som är tunt, utan det ska vara stickade tröjor. Och jag har faktiskt, alltså jag börjar få nu ganska mycket. Om man säger så, men tidigare så hade jag inte alls så mycket. Så att jag känner att det är bra. Jag bor ändå i Finland, så att det är liksom, det är som, man behöver sticka tröjor på sommaren också. Så att det är liksom... Man kan aldrig få för mycket. Men ja, så att jag har då helt enkelt en stickad tröja som ser ut så här. Den är som gråbeige. Alltså den är som både och. Alltså jag tror att jag ska färga håret efter nyår och bli brunett igen. Jag ska, det här är ju mitt,
min naturliga hårfärg. Så ni ser att utväxten har blivit ganska gallin här. Men så att efter nyår så tror jag att jag blir brunett. Och jag blir ju ganska mörk brunett. Så att det kommer ju så passa skitbra med det här. För att nu skär det sig typ lite. Eller jag vet inte, kanske inte så mycket som jag trodde. Eller ja, alltså mitt hår blir ju att se riktigt orange då, och gult och sådär. Men sen 2021, alltså sjukt att det är snart. Men då kommer den här se barn ut. Så jag tycker helt enkelt att vi testar den på. Den förra hade så extremt tight krage. Så att jag rekommenderar er verkligen att sminka er först efter ni har lagt på tröjan. Och så avsminka innan ni tar av tröjan. Men yes, så här ser den då ut. Ni ser ju att den är mycket längre än den förra. Och lite så större. Men alltså det här är ju hur bra som helst. Alltså man behöver ha de här mysiga tröjorna som är lite större. Men ja, alltså det här är ju som typ en basic tröja som de flesta behöver eller har. Alltså det här är ju som ganska jättebasic. Men alltså det är ju som, det är ju basic av en orsak. Så jag vet inte om jag skulle ha som någon halsband till den här. För att i så fall måste man ju ha ett ganska långt. Typ att det går hit och de flesta jag har är inte som någon så långa. Men alltså, se hur bra det passar liksom till ringar. Ja, och mina smycken är dessutom från Anna Luisa. Ifall någon undrar. Så jag har en till ring här också. Ja, alltså det passar ju hur bra som helst med ringar. Alltså jag älskar verkligen det till som stickat. Och det, alltså det bara piffar upp det. Men det här kan man ju då lägga under sin BH då. Så skulle den bli som så här. Ifall man vill ha den kortare. Jag skulle nog typ göra det. Men jag har ingen BH under nu just så att därför är det så här. Men det här går ju också hur bra som helst. Typ en väst skulle passa skitbra. Vänta, jag testar på en. Nej men alltså, det här är ju perfect match. Så ifall man har den lite kortare så blir det något i den här stilen. Något sånt kan man ha högre. Kan ha bara den så här. Ha så här. Ja men det här är typ bra. Men typ något sån här. Alltså det passar ju hur bra som helst. Och med de här byxorna. Och sen till absolut sist har vi det här. Och ni är bara, vad sjutton är det? Det är helt enkelt en sån här topp. Så här ser den helt enkelt ut. Alltså jag var som så här, vad ska jag ta? Alltså jag tänkte mellan den här stickatröjan ni vet jag hade i början. Så den med typ svart eller den här eller någon grön. Men alltså jag bara, den här skulle vara så snygg med så här kedjehalsband. Och bara till en basic outfit. Alltså jag kan som la den där stickatröjan typ på. Och så passar det. Fan, jag skulle ha haft det med i denna kostymbyxorna. Ja men jag byter om. Jag lägger på den där tröjan, kostymbyxorna, kedjehalsband. Och så får ni se sen. Nej men alltså hörni, se hur snyggt. Nej men de här var ju som gjorda för varandra på riktigt nu. Och det här är som så snyggt att bara ha. Men alltså wow. Alltså gud, alltså allt blev så bra. Alltså verkligen allt. Alltså de här gör så att man verkligen får som former och sådär tillsammans. För de får liksom av perfekt. Men alltså jag har inga ord. Alltså det är som, det är så nice. Nej, nej. Alltså bara perfekt. Perfekt. Okej, så det var då alla plaggen och alltså jag är så nöjd med allt. Alltså det här har ju varit den bästa halen hittills. Så yes, så glöm inte nu koden Karlsson20 där ni får 20% på exakt allt, rea och allting. Så det är verkligen att passa på nu. 48 timmar. Så ja, men jag hoppas att ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så syns vi i min nästa video. Hejdå! Oh.